På grillen idag, marinerad grillspett med barbecuesås, sallad och grönsaker. Recept hittar du i beskrivningen nedanför denna video. Då sätter vi igång. Och jag inleder med det som behöver längst tid på sig. Grillspetten i det här fallet. Jag häller på vatten på mina grillspett. Och det gör jag för att de inte ska ta eld sedan när vi grillar. Nu får spetten ligga i blöt runt 4 timmar. Dags att förbereda marinaden. Jag blandar till marinaden i en ziplockpåse och inleder med 1 dl rapsolja, 1 dl japansk soja, 1 tsk chiliflakes och så river jag ner 2 stycken vitlöksklyftor. Nu snurrar jag ihop påsen och så skakar jag den så att allting blandas. Sådär, ja. Marinaden är färdigblandad så nu ställer jag den åt sidan. Från marinaden till mina fina fläskkarriskivor. Jag försöker skiva fläskkarriskivorna i 2 cm kuber. Sådär någonting. Färdigskivat. Jag går i med köttet i min ziplockpåse med marinad. Så vänder jag runt lite grann så här. Så att köttet ska komma i kontakt med marinaden. Att allt kött ska göra det. Försöker jag pressa ut en hel del luft. Och så försluter jag påsen. Nu åker köttet in i kylskåpet ett par timmar. En god barbecuesås måste man såklart ha. Min enkla men väldigt goda barbecuesås som består av 3 delar Hellmans majonnäs. Och 1 del Sweet Baby Ray's barbecuesås. 1, 2, 3. Och så 1 sked Sweet Baby Ray's barbecuesås. Man får naturligtvis provsmaka sig fram till den mixen som passar den bäst. Men det här brukar fungera bra för mig. Nu rör jag ihop barbecuesåsen och ställer in den i kylskåpet någon timme innan grillning. Jag gör även i ordning en god sallad att ha till mina grillspett och barbecuesås. Jag grundar med lite salladsmix. Hackar ner lite gul spetspaprika. Ingen sallad utan babyplommontomater. Detsamma gäller naturligtvis för gurka. Och rädisor. Nu går jag i med olivolja. Svartpeppar och salt. Jag rör om och ställer åt sidan. Chorizo-korv ska skivas. Jag skivar upp min fina chorizo. Och det kan väl vara ungefär 1 cm bredd. Korven färdigskivad. Köttet har legat i marinad i kylskåpet i 4 timmar nu. Och lika länge har mina träspett legat i blöt. Jag häller ner köttet i den här silen så får det rinna av här några minuter. Och då sparar jag även undan marinaden för att kunna pensla grillspetten sen när de ligger på grillen. Ungefär 10 minuter senare så har det mesta av marinaden runnit igenom silen här. Så det är dags att börja trä grillspetten här. Och kör varannan kött, varannan chorizo. Ganska rogivande det är faktiskt att stå här och trä grillspett. Och jag kan ju säga det också att det luktar redan nu väldigt, väldigt gott ute i köket. Så det är första spettet färdigt. Ställer vi det åt sidan. Och så går jag loss på nummer 2. Man får vara lite försiktig så man inte sticker sig i fingrarna här. 4 stycken grillspett färdiga för grillning. Allt är förberett ute i köket så vi flyttar ut till altanen. Det är dags att börja grilla. Min Performer 57 har fått tjänstgöra idag och jag har precis dragit igång en skorsten med briketter här. Skorstenen är fylld till ungefär 2/3 och jag räknar med att det tar en kvart 20 minuter innan det är dags att hälla över. Dags att gå in med briketterna.
jag snygga till lite grann här så att det ligger väl samlat. På med locket så väntar vi på fin glöd och jag ska dessutom göra rent mina grillgaller. Temperaturen i grillen har kommit upp i strax över 200 grader, runt 220 och sånt där. Och jag är som vanligt rent mina grillgaller med två borstar. Jag börjar med den här. Och avslutar med den här borsten. Den här som ni ser ser ut som en trådrullar ungefär. Funkar riktigt bra. Jag lägger på mina fina grillspett här. Kommer att vända dem ungefär var 50 minut räknar jag med. Vi får se. Så där och så på med locket igen. Dags för första vändningen. Och jag passar även på att byta position på spetten här så att de ska få jämnare tillagning. Och så på med locket igen. Nu får spetten gå under locken 5-6 minuter innan jag vänder på dem och penslar med marinaden. Efter tredje vändningen så är det nu dags att pensla spetten här med den överblivna marinaden. Jag kör en vändning och pensling till av mina grillspett. Jag kollar in temperaturen på köttet här. Jag håller upp det till runt 70 grader. Jag ser 60. 62. 64. Och 64. Ja, det behöver ett tag till. Och så på med locket igen. Grillspetten har kommit upp i 70 grader och är nu färdiga. Och det är dags att provsmaka. Vi syns ute i köket. Välkomna ut i köket. Och här luktar det gott kan jag lova från grillspett och allting. Det var inte helt lätt att spela in idag där ute när jag stod på altanen. Jag vet inte om det hördes eller inte, men det är flera grannar som är igång nu med sågar och borrmaskiner och allt vad det är. Våren börjar närma sig så det är kanske inte så konstigt. Men jag tror det funkar rätt bra ändå och med tanke på den goda doften så sätter jag igång med provsmakningen här. Jag ser om man kan få av lite försiktigt här från spetten, det ska väl gå. Jajamensan. Sakt det luktar och ser gott ut det här. Jag börjar lite grann här. Lite barbecuesås. Lite så här. Åh, det blir gott. Den här marinaden gör väldigt mycket, alltså man penslar på några gånger extra under grillandet där. Och sen fungerar det så bra också tillsammans då, fläskkarré och chorizo-korv. Det är på något sätt som de stöttar varandra här. Riktigt gott. Jag får provsmaka en gång till. Med lite god sallad och så här också. Och den barbecuesåsen är väldigt god också. Den passar till det mesta och den är ju dessutom så enkel att göra. Ja, det blir lyckat att det här blir lite försmak av sommaren kan man väl säga. Jag tycker grillspett är förknippat mycket med sommaren. Man kan väl säga att det här är lite en försmak av sommaren. Just det, jag kanske ska passa på att säga det. För er som inte känner till det eller kanske tittar för första gången så är det så här. På tisdagar så lägger jag ut ett matlagningsavsnitt. Och på fredagar, då provar jag en för mig ny öl. Så om ni är intresserade av det, så nu på fredag så kommer det ett test av en ny öl. Annars mina vänner, tack för idag. Och glöm nu inte att trycka på gilla-knappen där. Och prenumerera-knappen där. Så syns det snart igen. Hej då!